Gustav Martinsson, välkommen. I finanskriser är det inte sällan så att banker har svårt att låna ut pengar. De har för lite kapital. Och du har skrivit en uppsats där du diskuterar ett exempel där policymakarna har hittat ett bra sätt att lösa detta problemet på. Berätta. Jo, det var i finanskrisen 2009. Så erbjöds företag att skjuta upp till 2 månaders arbetsgivaravgifter och preliminära skatter som ett räntebelagt lån. Detta riktade sig till i stort sett alla svenska aktiebolag. Och man kunde ta det lånet och skjuta det i 2 år till och med. Och motsvarande ränta på 5,3%. Okej. Det har prövats många olika sätt i olika länder och i olika epoker att lösa det här problemet. Vad är fördelen med att göra på det sättet som Finansdepartementet valde 2008-2009? Jo, en fördel som sticker ut är just att man hittade ett sätt att banksektorn var stressad och hade problem, man försökte stötta den. Men här hittar man ett sätt att någonstans kringgå banksektorn i utlåning under den här perioden. Då att så bankerna var inte inblandade alls i själva verket? Inte alls, utan det var ett enkelt förfarande att någonstans göra det klart att man ville skjuta upp en viss mängd arbetsgivaravgifter och preliminära skatter. Och då omedelbart fick man tillgång till den här likviditeten. Och man fick också en bild av hur stort problemet var. Det är svårt att mäta. Hur många det är som inte kan låna, det säger lite sig självt. Hur stort var problemet 2008-2009? Baserat på det vi kollar på, som du säger, det är svårt att liksom se bara för att man har bristande krediter eller om det är så att efterfrågan är för låg, det är svårt att mäta. Och det var ungefär 5% av de företag som vi analyserar som tog det här lånet. Säger det, var det ett stort problem eller ett litet problem eller är det svårt att veta? Det är svårt att veta, men generellt så är det väl en från forskningslitteraturen att det är kanske inte ett problem som drabbar jättemånga företag, men de här företagen i sig är viktiga för ekonomin, för det är tillväxtföretag och växande företag som är av vikt för ekonomin. Så det här sättet att lösa problemet med den bristande kreditgivningen, är det det var lite av ett experiment, för allt vi vet väl första gången i världshistorien någon gjorde det, eller åtminstone har vi inte sett något annat exempel. Är det något du skulle rekommendera Finansdepartementet att prova nästa gång vi får en finanskris? Ja, med risk för att då marknadsföra det man själv gör. Så ja, det tycker jag. Alltså det är ett svårupptäckt problem till gränsen till nästan omöjligt att, så att säga, diagnostisera från början. Men det är ett problem som inte finns. Och det här är, som du säger, en innovativ, smart lösning på det här svårupptäckta problemet. Så att det är väl min rekommendation. Bra. Tack så mycket. Tack själv.